We wanna watch Philip Winter TV. Okay. It's a Saturday vlog. Yeah! Välkomna till Saturday Vlog 47. Hänt i veckan. Yeah. Den här veckan har jag varit hemma igen. Och förra helgen köpte jag den här nya kameran. Jag hoppas att det blir lite bättre kvalitet. Men ärligt talat så ser jag inte en så jättestor skillnad. Ja, men jag ser att det är skillnad, men det är inte så jättestor skillnad. Hur som helst. Ja, inte så mycket har hänt den här veckan egentligen. Förutom att jag åkte ut till landet igår. Som ni kanske ser nu här i mitt landställe. Och jag har ingen mössa på mig, för jag glömde den uppe i stugan. Och jag orkar inte gå dit och hämta den. Så vi kör så här istället. Och igår stod jag här nere i min husvagn och spelade in en låt. Och sjöng falskt, för jag tänkte liksom auto Tuna och Melodyna sången sen och bara. Men jag stod och sjöng jävligt falskt i alla fall. Och helt plötsligt så knackade det på dörren. Och den första tanken som slog mig var att fan, nu kommer grannarna och säger att nej, du får inte stå här och skrika massa falskheter. Men nej, så var inte fallet. Jag gick mot dörren lite försiktigt, för jag var asrädd. För jag hade nyligen kollat på PewDiePies serie The Walking Dead som han spelade. Eller precis spelat klart. Så jag var så här lite nervig och uppspelt och lite rädd liksom. Och så gick jag fram och sa lite försiktigt: hallå? Och så hörde jag en väldigt bekant röst. Och såklart så var det ju Linnea som hade kommit hit och överraskat mig igen. Hit till landet av alla ställen liksom. Hon överraskade mig på alla ställen som finns i hela världen. Okej, nej, du har bara varit 2 gånger hittills. Kom igen Filip, du behöver inte överdriva. Men det var lite kul i alla fall. Så hon stannade här på kvällen, sen åkte hon tillbaka hem igen. Det var nog allt som hänt den här veckan. Nu går vi vidare till nästa steg. Pinigt! Veckans pinsamma kommentar kommer från användaren Nike Larsson, som skrev så här: jag och min kompis var i Stockholm när vi var 6 år och jag tyckte jag såg min farfar, så jag sprang fram till honom och kramade honom och sa: farfar! Jag tittade upp på honom och såg att det inte var min farfar. Han tittade argt på mig och sa: vem är du? Jag blev så röd i ansiktet som min kompis skrek: du ser ut som en tomat! Jag kommer aldrig någonsin att glömma den semestern, XD. Såna pinsamheter är för fan classic. Skriv en pinsam kommentar här nere, eller lämna ett pinsamt videosvar. Så kanske just du kommer med i min nästa lördagsvlogg. Veckans frågestund. Och här kommer veckans 5 frågor och svar. 5 frågor och svar. 5 frågor, 5 frågor, 5 frågor. 5 frågor. 5 frågor. 5 frågor. Och svar. Tycker du att det är roligt om man kommer fram och ber om en autograf mitt i stan eller så? Eller kan det bli stelt eller jobbigt ibland? Jag tycker sådana saker är asroliga, men tyvärr så vågar typ ingen komma fram till mig. Jag märker att jag blir igenkänd sådär lite då och då, men ingen vågar komma fram. Och jag har fått en kommentar, eller jag har fått flera kommentarer om att folk har sett mig, men de har inte vågat komma fram för att jag ser sur ut när jag går runt. Men det är bara, alltså jag är inte sur, okej? Ni behöver inte vara rädda på att jag ska liksom skrika på er om ni kommer fram till mig eller något sånt. För alltså, ja, jag kanske ser lite sur ut, men det är bara för att jag är trött och fokuserad eller något. Men om ni ser mig och jag ser sur ut, tänk så här, jag är inte sur. Ni kan komma fram till mig och kanske ge mig en kram eller någonting, så kanske jag ser gladare ut. Så var inte rädda för mig. Jag är världens snällaste. One Direction eller Justin Bieber? Vem väljer du? Får jag välja eller? No hate! Men jag lyssnar inte på den musiken. Alls. Hur träffades du och Linnea? Internet. Varför gör du knappt några Pokémon Blue-avsnitt längre? Den här personen menar alltså på min spelkanal. Och alltså anledningen för att jag är så seg med spelkanalen och sådär är för att jag inte har tid alls just nu. Dels för att jag har mycket i skolan och dels för att jag är jävligt upptagen med att spela in julkalendern och sånt där. Kommer du att lägga ut fler videos på din engelska kanal eller var det bara en one time thing? Alltså ja, jag ska ju lägga ut fler videos på den kanalen, för jag har ju sagt att jag ska göra minst en video i månaden. Så efter jag spelat in Saturday Vlog nu så ska jag göra någonting åt Sir Philip Winter-kanalen, alltså den engelska kanalen. Så ni får se, det kanske kommer upp imorgon eller något. Det var veckans 5 utvalda frågor. Ställ gärna en fråga här nere i kommentarerna eller skicka ett videosvar med en fråga i. Så kanske just du
det är min nästa torsdagsvlogg. Nej, skojar. Lördagsvlogg. Veckans bilder. Veckans bilder. Förra veckan bad jag er att skicka in bilder på er när ni hade unibrow och dubbelhaka samtidigt. Och här är ni så. Det där var världens dåligaste transition av mig, förlåt. Här kommer ni, här, bla bla bla, här kommer bilder. Den här veckan skulle jag vilja att ni skickar in till veckans bilder tills nästa vecka en ny logga åt mig. Alltså att ni gör en ny logga åt mig, ungefär som den här. För den använder jag ju lite här och där. Nu jag kommer fortsätta använda den lite här och där också. Men jag skulle vilja ha lite grann att välja på. Och nästa vecka kommer jag ju då alltså att välja ut de 10 snyggaste loggorna som ni har gjort i veckans bilder, alltså de 10 vinnare. Det kommer vara 10 vinnare helt enkelt sådär. Men då måste ni vara med på att jag får använda dem åt mig själv. Liksom att jag får trycka dem på kläder, att jag får ha dem som kanaldesign, eller att jag får ha dem i en video. Det måste ni gå med på då, okej? Okay? När ni skickar in bilden så har ni alltså gått med på det. Så alltså det ni ska göra är, jag säger det en gång till för att vara extra tydlig, göra en logga åt mig. Ni kan ha mitt ansikte kanske, eller jag kan vara i profil, eller jag kan, det kan vara mitt namn, och eller både och, eller ja, låt fantasin flöda liksom. Jag skulle bli jätteglad om ni kom med massa snygga loggor åt mig. Jag tvivlar inte på att alla kommer bli snygga, men det kommer vara 10 stycken som kommer komma med i min nästa lördagsvlogg som vinnarna. Ja, det var allt för idag, mina gosiga små änglar. Nej, vad fan säger jag? Vi ses som högst en vecka igen på den här kanalen. Och imorgon kommer det kanske en ny video på Sir Philip Winter. Alltså min engelska kanal. Ni kan trycka på den här om ni vill komma dit och checka in den. Alltså jag bara gör lite reklam för mig själv här. Men det tycker jag att jag får göra, för det är ändå min kanal. Och det här är också min kanal. Och tryck gärna här. Nu. Den är på engelska. En vloggkanal. Ha det fett bra. Om du gillade den här videon och vill göra mig glad så får du gärna trycka på prenumerera. Och vill du se mer av mig kan du följa någon av länkarna här i outrot. Tack för att du tittade ända till slutet. En ny video kommer snart.